Då ska jag något komma. Oj, oh, jag har knockat minipunkten från Lego, eller från Sports. De trycker på. Kommer på granaten säkert. Om det finns något vapen där så. Nej. Fortsätt lägg, fortsätt. Ja, ah, du tog dem, bra. Fan vad bra, panget. Satt här. Ja, till vänster. Ja, precis, till vänster. Ja. Ja, jag försöker springa fram här. Ja, jag är framme vid ett sidohus. Jag går upp på taket då, baksidan. Åh, det är snyggt, snyggt, snyggt. Taket. Fan är de då? Där uppe eller? Men, ge mig granaten då. Helvete. Där är. Bra. Där, döda. Bra jobbat. Alltså den där knocken. Jag hoppas att den är med på spar. Det är bara att vi syns ju så jävligt här uppe. Fan. Ish, kom så. Fan, nej, jag måste ta mer karlskott. Jag hade liksom... Kommer en bil! Bil kommer! Muscle car! Där! Ping! Ping! Ja, nu kommer jag komma upp bakom dem. Det här blir bra. Det här blir bra. Nej, nej, du skojar med mig! Så! Snyggt, snyggt. Falle. Hallå. Vi kan ju hålla högervarvet här också och sen komma in. Har du någonting eller? Asså. Ingen är till höger. Mäddar. Skott på mig. Ja, där är jag sen. Sen. 320. Berget. Där. Jag ligger i skydd. Nej, kommer, han kommer mot. Kommer mot. Kommer mot. Två pers. Två pers. Där. Ser du honom?